kramp. Har vi någon andra? Patrik? Ja, jag läste om en man som heter George Crumb som jobbade med, han serverade pomfrit. Pomfrit. Nu är vi i Norrland. Ja, det är härligt. Förlåt. Du måste mobba för det. Du måste mobba för det. Pomfrit. Ja. Och han hade en kund som återkom och ständigt klagade på att det inte var, det var för tjocka och för krisp. De var inte alls krispiga. Du måste börja om. Du måste börja, vi har inte varit med riktigt. Vi sitter och skrattar om pomfrit. Det var en man som hette George Crumb som levde på mitten av 1800-talet. Och han serverade pomfrit till... Förlåt, det låter helt vidrigt det här, men det låter så kul. Du måste nog ta det här en gång till. Det är första gången någon har skrattat åt min dialekt på det här sättet. Det tror du bara. Den jäveln som skrattar nu när jag säger pomfrit. Skärpning, tysta nu. Okej, nu kör vi. Patrik, nu får du ta det här en gång till. Mm. Från början till slut. Och vi kommer inte skratta, utan vi försöker just... Säg hela historien. Vi kör nu. Ja, det fanns en man som hette George Crumb som levde på 1800-talet. Och han... Det är helt omöjligt. George Crumb! Vad? Filip vrider sig bort. Nej, det handlar om. Han sitter obekvämt bara. Det här är svårt. Patrik, har du något exempel? Det var en man som hette George Crumb som levde på 1800-talet. Och han jobbade... Alltså, det är inte jag som garvar först. George Crumb! En sista nu. Kom igen nu, för fan. Det är ju svårt kan det vara. George Crumb! Alla garvar ju. Okay. Jag hörde talat om en man som heter George Crumb som levde på 1800-talet. Och han serverade pomfrits. Fortsätt! Och han hade framförallt en väldigt besvärlig kund som hela tiden klagade på att de var alldeles för tjocka och inte tillräckligt krispiga. Vilka då? Pomfritsen. Ja, okej. Okay. Ja. Precis. Och då... Han gjorde dem smalare och smalare, men till slut så bestämde han sig. Nu skär jag dem så jädra tunn som det bara går. Jag lämnar dem i till de blir så krispiga så att det finns inte en chans att han kan plocka upp dem med en gaffel. Och då gav han dem till den här besvälla kunden som då älskade de här. Han tyckte de här chipsen som det senare blev var det mest fantastiska han ätit. Den här mannen George Crumb blev sedan miljonär eller åtminstone väldigt rik på 1800-talet på det där och lanserade dem. Och det var bara för att jävlas med en kund som han gjorde det. Patrik, vad heter det nu igen? Pomfrit. Nej, det är inte friterad potatis. Så där, jag tycker att vi ska